Brädsporterna har en historia av att fostra kreativa människor. Personer som har växt upp med skateboard eller snowboard hittar man senare i livet ofta som fotografer, reklamare, formgivare eller andra kreativa yrken. Framgångsrika exempel är Spike Jonze i USA och svenska Ruben Östlund som började med att göra skateboard och skidfilmer och som idag båda är prisbelönta regissörer. Vad är det då som gör att brädåkare så ofta hamnar på den kreativa banan? Vi har träffat tre personer med bakgrund inom brädvärlden som alla jobbar med kreativa yrken och lever sin dröm. Träffar fotografen Robin Nilsen på ett galleri i Vasastan där det är invigning för en utställning med bland annat Robins bilder från hans liv i skateboardvärlden. Just nu pågår en stor utställning här med bland annat mig. Det var väl 8 år sedan ungefär som jag började liksom skifta fokus till enbart fota. Och efter det så har det ju liksom rullat på mycket jobb och liksom, och det är väl det som jag känner så här lite kul nu liksom att få ställa ut lite också, för det har ju varit, man jobbar väldigt intensivt de sista 3-4 åren och det har jag har inte haft tid att pyssla med sånt här, utan det har ju varit liksom jobb. Jag har ju som fotograf har ju tidigare väldigt mycket jobbat med teknik liksom, som man är ofta ganska beroende av när man fotar skate. Det handlar om att frysa rörelse liksom, och ljussättningar och sånt. Och det har jag tagit med mig ganska mycket in i liksom, när jag jobbar med andra kunder. Att, liksom, vi jobbade, det sista jobbet vi gjorde nu med Balettakademin, då jobbade vi till exempel med LED-ljus på dem när de dansade. Vi pratade deras streetdance-del då. Och då jobbade vi med LED-ljus och långa slutartid, så vi fick liksom, ljusspår i bilderna och sånt där. Och så. Och det är ju sånt där som liksom, den tekniskt att genomföra det, så är det ju liksom, där har man ju lite fördel av skateboard. Dels är det rörelser, men sen är det också liksom, du ska ju kunna frysa rörelsen, du vill få de här ljusstrimmen och sånt där. Så rent tekniskt att få ihop det, en sån plåtning, där kan jag känna jättetrygghet att jag har jobbat med skateboard tidigare. Martin Ander arbetar som illustratör och formgivare och jobbar bland annat med böcker, affischer och skivomslag. Jag började åka skate på 1985 eller något sånt där. Fick en liten plastbräda i födelsedagspresent. Och även fast det inte var någon cool grafik eller något, men på ovansidan så stod det skate på det lite så här ganska dålig graffiti-stil. Och jag bara tyckte det var så fruktansvärt coolt. Och sen så åkte vi till Amerika med familjen och gick in i en skateboardaffär. Så jag kommer ihåg att jag liksom köpte en bräda, en Santa Cruz-bräda, och gick tillbaka till hotellet och skissade på skateboardgrafiken. Det var 30 år sedan. Idag gör han grafiken till några av världens största skateboardmärken. Det här är den första serien jag gjorde till Flip, som heter Easy Riders, tror jag den heter. Kallar den för. Och det är ju jävligt fett eftersom det fick jag göra åt David Gonzalez som var Skater of the Year det året. Och åt Tom Penny, Jeff Rowley och Arthur Sari som är, alltså de var ju stora på min titel, men det är ju så här, Tom Penny är liksom en av världens mest legendariska skateboardåkare och Jeff Rowley också. Pierre Wikberg slog igenom 1996 när han var den enda som fick Ingmar Backmans världsrekordhopp i riksgränsen på film. Och han blev snabbt kontrakterad av amerikanska filmbolag. Nu är han nyss hemkommen från USA där han har jobbat med ett stort projekt med rallyföraren och snowboardåkaren Ken Block. Jag kände inte att när jag var 20 år att det fanns liksom en bransch för filmare. Liksom min CEO-konsulent sa, skit i det där, liksom, det går inte. Du kan inte hålla på och filma. Vad ska du bli när du blir stor? Nej, jag vet inte, jag vill filma typ snowboard eller skateboard eller någonting. Och CEO-konsulenten bara, ja, men hur många kan göra det? Ja, jag vet inte. Liksom. Det är så här,
Standard Films, MacDog och Four Line Films i Lake Tahoe som kunde göra det. Så det är väl typ 6 pers i världen. Och syokonsulenten bara, du är helt sjuk i huvudet. Liksom, ska du göra någonting som 6 personer i världen kan göra? Jag bara, varför inte? Och sen ordnade sig det. Man var väl lite naiv och man insåg inte att det var svårt eller nästan omöjligt. Kreativiteten spirar i brädvärlden. Överallt filmas och klipps det videodelar. Man bygger egna skatespots och designar produkter. Så hur kommer det sig att brädvärlden fostrar så kreativa personer? Brädvärlden fostrar kreativa människor som man hittar överallt i samhället. Vi träffar filmaren Pierre Wikberg, illustratören Martin Ander och fotografen Robin Nilsen för att reda ut varför brädsporterna skapar sån kreativitet. Skateboard är ju en kreativ sysselsättning. Du har ingen som säger åt vad du ska göra, utan du måste på något sätt jobba med din egna hjärna egentligen. Alltså du måste vara kreativ för att hitta på trick och lära dig trick och sånt. Så att jag tror liksom att man naturligt när man åker skateboard så tränar man sin kreativitet ganska mycket, tror jag. Och jag tror också att det är en viss typ av människor som dras till skateboard som har en kreativ ådra och liksom ett intresse av kreativitet och så. Och därav, sen är det ju klart, det är inte alla som tar sig vidare och jobbar med kreativa yrken efter, men väldigt många gör ju det. Jag tror att man väljer skateboard för att man inte riktigt känner man passar in i mallen av att kanske i ett fotbollslag där det finns liksom en tränare som äldre som säger hur man ska vara och hur man ska göra. Och det finns en ganska utmejslad kultur man ska tillhöra. Plus att man kanske vill ha mer än bara motionen, eller vad man ska säga. Man vill ha liksom en hel kultur på något sätt. Så var skateboard ganska lätt att när man kom in där. För mig handlar det inte bara om så här, jag tycker att det här är jätteroligt att göra. Utan när man såg det så var det så här, shit, det här är typ det coolaste jag har sett. Det är ganska lätt att förflytta. Man tar bort skateboard-ekvationen och så flyttar man över det till kanske jobba med en annan typ av tidning eller en annan typ av film. Så har man så mycket gratis med sig från skateboard. Allt från estetik till liksom lite tänka utanför boxen. Liksom, att inte hamna i de här vanliga liksom, tankegångarna när det gäller allt från reklam till dokumentärfilmer till liksom, utan man försöker liksom hitta sin egen väg, tror jag. Jag tror skateboard har, det är många som har skateboard att tacka för att de är där de är idag. Det är nog ganska övertygad om faktiskt. Pierre Wikberg började filma snowboard uppe i Norrland och idag reser han jorden runt på filmuppdrag. Vi var tvungna att vara kreativa i skidbacken, bygga hopp 3 gånger om dagen för att de blev överkörda eller hitta parkeringshus och åka och sånt. Och helt plötsligt så är man 19 och så är man 20 och sen så verkar det rimligare att man kanske plockar upp en kamera och dokumenterar det som man håller på med för att det finns ett intresse där. Man valde väl ett kreativt yrke utan att veta att det var ett yrke, för det var bara en fortsättning på ens hobby, ens intresse. Man tog ett intresse som låg nära skate eller snowboardåkningen och det blev ett yrke till slut. Det blir en frisk fläkt för många också, få in folk som har jobbat med skateboard och vare sig det är film eller foto eller om det är grafik eller vad det är, så får man in folk från skateboardvärlden, så tror jag också man får in ett nytt tänkande, ett lite mer annorlunda tänkande så att säga. Och många företag är ju glada i det så att säga. Alltså de tycker det är jävligt kul att få in folk som inte gör det vanliga liksom. Och sen så tror jag väl att man börjar med filmbranschen och börjar filma eller fotografera för att man gillar det. Jag tror ingen av mina framgångsrika fotografkompisar eller filmkompisar eller grafiska designers eller egentligen var de är idag började för att de liksom drömde om den här sommarstugan på Värmdö och BMW X5 och liksom en fet båt och sånt. Utan det är, man gör det för att man gillar det och sen listar man ut att det kommer in nog med kulor att man kan överleva på det. Jag hade mitt 15-åriga jag res fram i tiden och sett för jag syster nu, så hade jag nog varit jävligt stolt över mig. Alltså jag har ju verkligen levt efter samma devis hela tiden vad jag vill göra. Och liksom, så
Jag gör ju precis det jag velat göra sedan jag var 11 år. Liksom. Så jag är mycket nöjd med vart jag hamnat.